kör du på med den där? Vi kör på den. Okej. Då kör du och går igång ordentligt här nu. Bra tjej! Och så försöker vi hålla alla kassarna i backen. Och så jobbar du på ordentligt. Fram igen. Kämpa på bara. Ta med. Det är jättebra. Kan du nu koppla henne? It's